och säger då jävla neger. Ett tragiskt ord att höra och säga för mig själv. Men det var faktum i alla fall att det sa han. Och det skedde 7 gånger under en timme där. Det var ju väldigt obehagligt måste jag säga. Och överraskande att det huvudtaget man säger en sån här sak. Speciellt också när det är en partikamrat dessutom som sitter i kommunfullmäktige också. Så det är ju väldigt, väldigt... Ja, det är svårt att kunna uttrycka mig ord egentligen.